Tack så mycket. Ja, ni får gärna ställa nu frågor till mig. Så det här. Egentligen gick jag igenom nu allt som faktureringen går ut på. Jag tänker nu repetera den. Men alla funktioner i den så gick jag, hann jag gå igenom nu på den här första timmen. Så att jag vet att ni kan ha frågor, och tänk gärna igenom det här. Den här första frågan som jag, eller första arbetsmomentet, det är att hur filtrera ut de som ska ha fakturan. Är det så att ni er förening har en medlemsavgift och det gäller 100% alla, så då har ni det enkelt. Då behöver ni inte ta ställning till den frågan. Men direkt ni har någon som inte ska få, eller någon som ska få en annan avgift, så då behöver ni fundera på det. Och det finns lite olika sätt att tackla det, och där kan jag hjälpa om det är så att ni har den situationen. Mitt exempel med hedersmedlemmar så är från verkliga livet. Det finns sådana som har den situationen. Annat som ni har, och så ska jag svara på de här frågorna som kom in. Det gällde lite annat, eller vill du filtrera dem och fråga dem nu av mig? De som gäller faktureringen kan vi ju ta här, eller kanske du svarar på dem redan, men att de andra kan jag ju svara på sedan. Okej. Okay. Får jag fråga en fråga? Absolut. Jo. De man får fakturan på e-post, så fattas det många bokstäver som ser lite konstiga ut. Som nu ska, när det ska stå Västanfjärds pensionärsförening, får man nästan fundera, vad skriver den för någonting? För det fattas ju alla de här OAÖ. Det är ett fel som Apix har meddelat att nu ska vara åtgärdat. Vi kommer att åka nästa år. Jag åker nästa år om man fakturerar nästa år. Ja, det är beklagligt fel som har uppstått här senare. Det fungerar bra här tidigare. Och vi vet inte riktigt när det har uppstått tillbaka, men det är åtgärdat. Och ett annat fel har också åtgärdats, så det är det att använder ni bägge adressraderna, det vill säga adressrad 1 och adressrad 2, så de blev skrivna på samma utan ett mellan en radbrytning här också en tid, men det är också åtgärdat. Tack för det. Så det ni får gärna, och vi vill att ni påpekar eventuella felaktigheter och sånt, för att det, vi vill att det här programmet ska vara i skick. Kan du berätta om man fakturerar, om det är parvis som man vill fakturera? Ja. Då det här tar jag här och delar min skärm. Och så ja. Då skulle jag nästan säga att om det nu är parvis, så då skulle jag göra så att jag skulle det här starta en egenskap som, och här finns färdigt nu i den här demo, så finns här fakturor, en sån egenskapsgrupp, och här skulle jag lägga till en egenskap som heter par och kryss i rut. Så då det här då egentligen så får jag då en egenskap på dem som hör till ett par. Så skulle jag nästan göra så att jag lägger, om man vill ha det riktigt tydligt, så sätter man här att par faktura en till egenskap. Och så sparar man den också.
Nu går jag till medlemmarna. Och nu börjar jag lite att bygga här på den här listan. Jag tar bort den där kolumnen. Det här är bra repetition för er också. Jag flyttar efternamn före förnamn. Jag tar bort mobiltelefonen. Jag tar bort hedersmedlem. Fakturakanal är inte intressant nu. Och så sätter jag in kolumnen par. Så sätter jag in kolumnen parfaktura. Så nu, det här är ju lätt nu när man har bara 14 medlemmar. Ni många andra ni har ju lite mera medlemmar i era föreningar. Men i alla fall så nu mycket visuellt så kan jag se att chatte och Kalle tycks bo på samma adress. Men här måste ni då veta att de här båda är ett par. Förlåt. Så där. Vad händer här nu? Nå, där är de, ja. Ja, nu hade jag hade missat att klicka den där på. Vi kan göra så här istället. Adressrad 1 så tar vi och sorterar enligt den. Så nu har vi Kalle och Chatte bor på samma adress. De hör till ett par. Och vi sätter att fakturan ska gå till Kalle. Det går alltså inte i Deski att göra kopplingar mellan medlemmar. Utan de är skilda medlemmar. Men man kan på det här sättet sortera fram att nu är det, ska Kalle få en parfaktura. Kanske det här verkar lite komplicerat sätt att göra det på, men det här är nog det som jag funderar ut att det är det bästa när det gäller parfakturor. För då vet man att okej, att de här är ett par, men det är bara en som ska få fakturan. Och då kan man också sortera här på alla som inte är ett par. Och lite titta att det finns här sådana som borde vara ett par. Jo, ser du här är Musse och Mimmi bor på samma adress. Så då sätter vi dem till. Nu försvinner de från listan när det här paret är av. Så vi kanske sätter alla här nu då. Och så sätter vi fakturan och går till Mimmi. Så nu har vi då två stycken parfakturor. Och i det här fallet, när man då har en parfaktura, så behöver man då skapa en faktura som är medlemsavgift parfaktura. Och då skulle jag göra så att jag tar medlemsavgift 2021, kopierar den, ger den fast ord namnet par. Och så kostar det då, jag vet inte, är det då 15 eller 20 ja. Euro? 20. Men att om ni vill spara på den här postningskostnader och så kan ni alltså då skicka en parfaktura till ett par. Hur ska medlemmen veta om det om det finns båda namnen sen där på faktura? Man måste väl förutsätta att de lite är med här i livet och kan både läsa och skriva och vet att de får är medlemmar. Jag skulle säga som så att jag skulle skriva här på den här fakturan, så skulle jag skriva till exempel i den här meddelande fältet som medlemsavgift för 2 eller någonting sånt. 2 på samma adress kanske. Ja. Eller för ett par. Eller hur ni, men det här är nu bara en det finns lite olika sätt att göra det på. Och det skickas ju i ert namn. Det är inte förbundets namn eller det är inte webbhusets namn, utan det är ert namn som ni behöver förstås
förstås fundera just på att det säkert är, känns logiskt för medlemmarna. Ja, exakt, men det kanske inte verklighet att ni bara skickar en. Systemet kan man skapa oändligt med fakturor. Men det blir nog otympligt att om ni börjar skicka en faktura till en mottagare. Det är nog att antingen skicka två fakturor eller sen tydligt skriva här på fakturan, så skriver ni att det här gäller nu för det här är en parfaktura, eller det här är hur ni nu uttrycker er på den här inbetalnings. Ni kan få skriva här att det är 2 × 10 euro och så vidare. Så det tror jag fungerar. Ja. Jag säger en sak till. Absolut. Jag har ju ett register till som är från byrådet. Och det är ett gammalt register. Och där har jag skrivit in liksom parvis liksom han och hon med samma efternamn, så får de en faktura för 2. Och så skriver jag en rad till med det andras namn, så jag får rätt antalet på medlemmar. Men ena medlemmen har ju 2 namn, han och hon. Absolut, det går att göra det också. Men det går väl att göra i pensionärsföreningen, för där är man ju liksom ändå liksom enskilda medlemmar. Men byrådet är ju avskilt i egen liksom egen förening, helt skild förening. Så det är ingen annan som har hand om det medlemsregistret, annars än byrådet. Så det går knappast att göra det så här i pensionärsföreningen. Det är ju också lite, hur ska jag säga, oetiskt att till exempel skicka 2 fakturor i samma kuvert. Det strider mot posthemlighet och det ena med det andra. Så det, man ska lite fundera för när man börjar slå ihop de här. De där kostnaderna blir inte så mycket mindre att man för den skulle behöva ta det där gnället som sen kommer om gumman inte tycker om att gubben ser hennes räkning. Vi gjorde tidigare, för vi hade desk, så gjorde vi så att vi satte manuellt i samma kuvert. Men efter det som gick över till desk så har vi nog skickat skilt åt alla. Och det är nog helt okej. Okay. Jag menar, det kostade 25 cent per e-post. Så det är ju inte något mycket. Vi får ju ändå 20 euro per styck. Så inte vet jag om det är rätt ställe. Och det är liksom att öda kraft där på det här. Sånt som man kan få enkelt, tycker jag. Med rätt i. Det är lite sådär som att åka gungstol. Man får jobba för 19 helvete och kommer ingenstans. Ja, det är just så. Ja, men det man kan med desk göra de här sorteringarna och filtreringarna på lite olika sätt. Så att det därför så är det bra att dela med sig med erfarenhet till varandra också, hur man använder de här egenskaperna. Jag kan ju passa på här, det kom ju en fråga. Jag gör en liten kombination här. Det gällde inte fakturering, men jag visar det ändå. Om man skulle vilja, ni har inte så, men om ni skulle vilja till exempel frigöra, om ni vill ha fram dem som fyller det här 70 eller fyller 80 det här året, hur gör ni då? Och då det här, då jag visar nu det exemplet, det kanske inte har att göra med faktureringen, men jag vet att det ställdes den frågan. Så då har jag, eller jag kan trycka här på kontakt, så har jag alla medlemmar. Så har vi, faktiskt har vi ju satt in här, i det här fallet, födelseåret. Så då nästa år så
de som fyller 80 så är ju då födda 1941. Och där hittar vi en som fyller 80 nästa år. Och skulle man då vilja skicka en gratulation till, aha, det blev Joakim von Anka. Så då laddar man ner här adressetiketter. Där kom den ner. Och så har vi den här Tarra Arkeson. Jag förstår där, Oy Anka AB. Det står det för att det står det för att vi ska se. Ah, nej, det var organisationen, ja, just det. Ja. Vi tar det på person istället. Och sparar. Och nu laddar vi ner. Så kommer det till Joakim själv. Så där var lite repetition av flera saker. Hur man får ut adresslapparna och skicka till någon. Eller om man vill ta ner en Excel med bara de som fyller år. Och bara de fälterna. Så då är det nuvarande vy som Excel-format. Och där kan man då söka. Bra, men det var en liten parentes. Ska jag dra en kort repetition av faktureringen här emellan, så är det då det att när ni, förrän ni börjar överhuvudtaget fakturera, så behöver en administratör fylla i mitt kontor. Programmet varnar att nu måste ni göra det, men ni kan göra det direkt om ni är administratörer. Och här är det fast ni inte tänker använda post- och e-postfakturering, så behöver ni ändå meddela att oss era faktureringsuppgifter. Men det betyder inte att ni kommer att få en faktura av oss, av webbhuset, om ni i framtiden bara alltid skriver ut era fakturor skilt, alltså på egen hand. Men vi har nu bestämt att vi ändå kräver in era uppgifter, så att säga, ifall ni vill använda post- och e-postfunktionen. Det var det första, mitt kontor. Sen var det att fundera på att vem ska, hur ska jag få den här listan att innehålla endast de som ska ha respektive faktura. Och då var det exemplet till exempel då på hedersmedlemmar, på AV, så då är det alla medlemmar som inte är hedersmedlemmar. Eller så är det alla medlemmar, det vill säga kontaktlistan, alla 14 av 14. Nummer 3 är att man går till fakturor, så skapar man fakturan. Antingen skapar man en ny faktura, fyller i alla fält. Eller sen kopierar man med den tredje ikonen den föregående fakturan eller någon annat botten som man har jobbat med. Då är det färdigt ifyllt. Man fortsätter skriva in något annat. Man kan ladda upp en PDF-fil som ett brev. Och när man har sin faktura som man är färdig och vill börja skicka, så går man då till medlemmarna. Nu har man då valt ut de som ska få fakturan. Och här trycker man på fakturera här nere. Och så väljer man den fakturan som är aktuell. Och så läser man noggrant sammanfattningen. Märker man något fel, så avbryter man, korrigerar felen och gör det på nytt. Det är inte så många klick sen när man har allting skapat, så det är bra att gå tillbaka
och korrigera felen. Och här fyller man i förfallodagen. Först här. Och systemet föreslår 3 veckor framåt. Och sen när man är nöjd så det här trycker man bekräfta och fakturera. Och efter det är det gjort. Här var sen en litet öga som man kan klicka på om man är lite osäker på hur den här fakturan såg ut. Ja. Absolut, absolut, men det är nog bara ett botten. Men ja, om man till exempel vill visa att sina på styrelsemöte att en sån här faktura har vi tänkt skicka nästa gång. Så då är det ju bra absolut här och skriva ut det. Det här är nog bara ett webbläsaren som föreslår det här. Men det är helt bra att om ni till exempel har en lite längre text här i meddelandefältet. Förlåt, det heter inte meddelandefältet utan det heter, jag glömmer själv bort vad det heter. Det heter beskrivningsfältet. Så ni kan skriva lite längre text här och då, om ni vill att era styrelsemedlemmar eller andra arbetsgrupper får se hur den på riktigt ser ut i vilken, så är det ju bra att använda, printa ut den här. Ja. Bra. Ja, exakt. Det är det som är den här. Det finns alltså två fält, beskrivning och meddelande. Och de så syns då. Här kommer beskrivningen och där kommer meddelandet. Så därför är det bra att klicka upp. Man kan spara emellan och klicka upp och se att hur blev det. Och så att säga förhandsgranska den. Och sen när man vill fortsätta på det så är det redigera. Och då får man upp fältet på nytt och så kan man fortsätta skriva. Det går inte att spara om man inte har fyllt i alla de med kärnor. Så att man måste fylla nog i en hel del förrän man kan spara den. Annars klagar den på det här. Kan inte vara tomt. Ja. Nu hade jag nog inte något mer faktiskt. Det är lite snabbare det här. Jag tänkte säga, om jag får avbryta. Ja. Ja, det här, jag frågar Aktia hur det är med den här XML-listan. Man måste nog göra ett avtal med banken. Okej, det har jag ändå. Och dessvärre så kostar den 20 euro per månad. Det där fick jag som svar. Men var och en kan ju kolla själv att vad kostar den på riktigt. Och sen skulle det vara 80 cent per kontoutdrag till. Det här är det vad jag svar. Det är nog synd att de på det här sättet. Ja. Det är ganska mycket pengar. Menar, det är en så pass stor summa, ändå 20 euro i månad. Nå, stor och stor, det beror på hur man räknar det. Att det här, ja. Bara till allas kännedom att det kostar. Om man inte har någon special överenskommelse så det är en annan sak. Men grunden är det här. Jag faktiskt talar med en funktionär på Aktia. Så. Ja, vi har också, det finns ju program som man kan, alltså bokföringsprogram och så som man kan koppla till banken. Det vill säga så här elektroniska, den programmet läser. Men de är också dyra. Alltså de har månadsavgifter. Ja. Den där själva bankkopplingen. Ja. Bara programmet. Ja. Vi har dragit oss från att göra det. Att vi vill hålla kostnaderna nere och det här. Och det, tack för informationen. Det där, men det där betyder ju att det är nog
att det är många av er som föreningar som inte kommer att göra det. Ja, men sen kan man ju ta det som en annan grej, att det kostar ju inte när någon sitter och gör de där anteckningarna. Vet du, och prickar av dem. Det är ju någon som ska göra det också. Så det, ja. Man får överväga att vad är. Yeah. Ja. Ja, men tack. Det verkar nog som om aktiv tid som, hur ska jag säga, någon slags hjälp för föreningar börjar vara över. Och det finns ju ett mycket bra alternativ att sen gå till S-banken och berätta hur man har haft det på Aktia och hur man skulle vilja ha det hos dem. Ja, det steg är nog ganska högt. Det kan jag säga. Förlåt. Jag jobbar för 43 år på Aktia, så därför så är nog steget ganska högt. Hälften av min familj var hela sitt liv kund på Aktia. Sen gifte jag om mig och det var vi hann inte bara allt för länge gifta, så meddelade Aktia att min nya fru hade dött. Och de har inte ännu heller berättat vem som hade gjort fel. Tanten gick just till butiken och hon lever som bara fan. Oj! Och det blev ju lite opassligt. Det blev bankflytt ögonblickligen när det blev uppklarat. Själv har jag varit S-bankkund sen jag slutade jobba. För sen ett och tre så ville Nordea ha betalt för allt möjligt som jag fick gratis som företagare. Ja, det är ju så. No. Men de ska också leva. S-banken ville inte ha föreningar som kund. När vi missade banken härifrån 7 och så försökte vi fråga andra banker att skulle vi byta bank från Aktia till något annat. Och då hörde jag mig från S-banken och svaret var det att de vill bara ha privatkunder, inte firmor, inte föreningar. Jag vet inte hur det är i dagens läge, men det var det då för, är det nu 3 år sedan kanske. I kyrkset sa de att när kan ni komma? Oj då, no, men det låter ju bra. Jag har en gång gjort då i min början, i en karriär som kassör i pensionärsföreningen, så har jag frågat faktiskt de här, jag har bett om offerter från olika banker och det var nog den ena tar betalt för den ena saken och den andra för den andra och sist och slutligen så blev det nog i princip samma. Det blir ju det. Som man kanske skulle kunna titta på lite närmare skulle vara Ålandsbanken. Den är till exempel den enda som har ett demoprogram hur man använder den, hur man använder bankprogrammet vid betalning och sånt här. Det finns andra konstnärer att göra den saken. Jo då, det finns det. Jag har någon gång haft en föreläsning om hur banken fungerar. Jag döpt om de där kontorna till Kalle Anka och Josse Ping och vad de var. Jo, men du måste göra det själv. Här har de det färdigt. Jo. Det är bara att plocka åt sig. Det har funnits förut också när jag är aktiv, men det finns ju inte mer. Nej, det finns ju inte någon aktiva heller förresten. Visst finns det. Vi har till och med Sibbo en aktiva. Okej, Monica. Hej. Få hålla din bank. Om du har. Jag skulle säga att jag har just kollat med Ålandsbanken. No. Det måste vara företagskonto och det kostar 20 per månad. Va? Ja. Men man kan kanske kringgå det om man har det via sina egna bankkoder. Men får jag fika in här, det är ju inte rätt mera eftersom det finns det här förenings, vad heter det, signum på alla, så inte kan man använda mera sitt eget. Nej. Men det är registrerade föreningar. Men inte sitt eget konto, men sina egna bankkoder. Jo, egna bankkoder, men nu kostar det lite. Det kostar ingenting om du har egna bankkoder och får in föreningens konto bakom dina egna bankkoder. Ja, var det så? Så sa han. Jag skulle nog säga, det är olika på olika banker ska det säga. För att bankavtalet med föreningen är ju ändå kontonumret och där är nog föreningsnumret med. Ja.
Okay. Ja, det är kostnadsjakt. Ja. Det blir ett år sedan förrän det här är färdigt. Ja, visst. Men det är också bra att veta på förhand att det kan kosta. Så man inte blir helt förbannad där när man ska göra det där avtalet. Ja, speciellt om man är riktigt sent ute och det här. Ja. Föreningsstyrelsemedlemmarna vill att det ska vara gjort och sen börjar man först reda ut hur det var att få de där kontoutdragen. Mm. Men ni kan... Här kommer jag. Menar säkert det här Briox-programmet. Ja, alltså, eller egentligen inte. Och det hänger ihop med det att hur diskussionen som vi förde tidigare, det vill säga att hur plockar man in medlemsavgifterna i bokföringen. Mm. Alltså i Briox så finns det också en hel fakturering. Alltså Briox kan också skicka ut medlemsfakturor. Men det är något annat och det är en tilläggsdel som ni i föreningen då i så fall köper. Så den talar jag inte desto mer om. Men så den här kopplingen i sig så i många fall så är det bara att ni flyttar in en summa. Att det inte är en teknisk koppling jag mumlar lite här, men alltså det finns ingen koppling där. Därför för att det inte kanske behövs heller. Nej. Så att gör ni det månadsvis, flyttar in det i bokföringen eller per år, som många av er gör, så då, det här, då är det bara en summa på att det här har ni fått in som medlemsavgifter och kontoutdragarna som verifikat på det. Jag gör det nog per månad helt enkelt, för man behöver ju ha resultatet lite nu och då. Ja. Med medlemsavgifter också. Ja, får jag det här lägga till där att den här 28, om jag förstått rätt, så är den en meningen för de som inte har ännu bokföringsprogrammet. Det vill säga det är en presentation av den. Allmänt om bokföringsprogrammet, om hur man använder det. Men sen kommer den till med avancerat då, att helt enkelt utbildning för ni er som redan har den, eller ni som vad heter det? Så att det är två stycken har jag förstått. När var den? Det var en fråga ännu, såg du. Ja, här kom en fråga nu. Det kom här i chatten. Det finns medlemmar som betalar medlemsavgift på träffar. Hur fyller man kryss i för dem som ska faktureras? Då skulle jag göra så att de som betalar då kontant tydligen eller inte in på bankkonto, så då ska de ha nog en faktura. Ni ska skriva alltså ut en faktura åt dem, men kanalen ska då vara det här intervallt. Eller om jag förstår, alltså gäller det här nu bara att de betalar. Så då är det ju bara att i reskontran kryssa av att de har betalat. Oberoende om de har betalat via banken eller i som kontanter, så har de då betalat. Och då kryssar ni det i reskontran. Och jag kan ju ännu som det här repetition. Hur snabbt hittar man reskontran? Jo, man trycker på
fakturor. Om man är inne på medlemmar så trycker man på fakturor. Och så väljer man den fakturan som det gäller, det vill säga medlemsavgift 2020 i det här fallet. Och vi tar den där lägen för det har fått lite flera. Och så är det den här visareskontra. Och då visar den alla som har fått den fakturan. Och då klickar man i att nu har hen betalat. Så det var antingen gör man det från själva bankkontoutdraget eller så på något annat sätt konstaterar man att medlemmen i fråga har betalat. Men ni skriver nog först ut en faktura av den. Jag tänkte säga nu. Nu att oberoende av hur de betalar, om de betalar kontant, nu får vi in det i Åbo åtminstone på bankkonto så nu kommer det ju in den vägen och så prickar vi av den manuellt. Det finns ändå allt sådana som inte använder referensnumret också. Att de kontaktar in först på bank i alla fall. Ja, då får ni ett verifikat på det sättet, så det är ju på det sättet bra. Ja, ni får också nu när det finns några minuter kvar här passa på att fråga annat om Deski, tycker jag. Mig stör det inte. Om ni har något som ni har på hjärta eller undrar, så jag står till tjänst här så. Behöver vi vara så strikta med att det ska handla om fakturering. Ja, hallå, Erik här. Jag ska ha en fråga just kring Deski, de här dokumenterna som man kan lägga in där, till exempel protokoll eller budgeter eller vad som helst. Det här har inte direkt med faktureringen. Så kan man uppdatera dem där i Deski? Jag hade ett och jag tyckte att jag misslyckades med det. Kan man liksom öppna det där och sedan skriva till några rader eller ta bort en rad? Det var nej, det finns inte alltså, det finns inte sån här kollaboreringsmöjligheter. Ja, ni får också nu när det finns några minuter kvar här passa på att fråga annat om Deski, tycker jag. Mig stör det inte. Om ni har något som ni har på hjärta eller undrar, så jag står till tjänst här så. Behöver vara så strikta med att det ska handla om fakturering. Ja, hallå, Erik här. Jag ska ha en fråga just kring Deski, de här dokumenterna som man kan lägga in där, till exempel protokoll eller budgeter eller vad som helst. Det här har inte direkt med faktureringen. Så kan man uppdatera dem där i Deski? Jag hade ett och jag tyckte att jag misslyckades med det. Kan man liksom öppna det där och sedan skriva till några rader eller ta bort en rad? Det var nej, det finns inte alltså, det finns inte sån här kollaboreringsmöjligheter. För dokument som sen andra kan som de bevaras och så kan andra läsa det. Exakt. Yes. Men jag vill säga att den funktionen som finns i själva programmet, så finns det en efterfråga på det. Så kan vi i framtiden erbjuda det också. Vi vet samtidigt att när det gäller kollaborering, att jobba med samma Excel-fil eller Word-dokument som man kan göra med Office 365, Microsoft eller med Googles produkter, det berör liksom lite färre personer och de är ju så jätteeffektiva och bra. Så att vi har tolkat det som så att vi i Deski dokument är just den här det är färdiga dokument som man då effektivt kan dela och vi fick just feedback av en eller trevliga kommentarer av en förening som konstaterat att det har varit mycket. Antingen hade varit, de har provat olika molntjänster för mötesprotokollerna och dokumenterna, och antingen är det Apple
Apple-gänget som är glada, eller så är det Microsoft-gänget som är glada när de har provat olika tjänster. Och efter de tog Deski-dokument i bruk så är det inte någon diskussion. Alla är glada. Och du, får jag fråga? Ja. Finns det möjlighet att skicka medlemsbrev utan faktura? Inte ännu. Vi har gett lite priser på det. Det är alltså en extra tjänst som vi kan erbjuda. Mm. Men det ska vara jättebekvämt. Ja, och vi är på vippen att bygga in det, men vi skulle behöva lite volymer, lite större volymer som kommer att börja använda det för att det ska löna sig för oss att göra det, för att kunna erbjuda det liksom så billigt som ni förväntar er att det ska vara, det vill säga 1,69. Ja. Ja, men om du skickar det per e-post så kanske det inte skulle behöva kosta 1,69. Ja, du menar brev per e-post? Ja. Eller skicka ut via Deski. Den som har e-post, så den får det via e-posten och andra får det via snigelposten. Jo, okej, jag förstår. Ja. Men det är den där snigelpostdelen som vi måste säga investera i. Mm. Som vi gjorde i faktureringsdelen. Så därför så i så fall måste vi tar nu en avgift per utskick snigelpost. Ja. Och jag kommer inte ihåg vad jag ens har erbjudit, men var det nu 150 euro eller så. För det handarbete för oss. Och det har inte någon nappa på, det förstår jag. Ja. Men vi frågar ju här i förra utbildningen, var det inte så? Och vi frågade om det fanns intresse. Nu har jag inte fått svaret av den. Ja, jag deltog inte i förra. Andreas, var det inte så att ni ställde frågan om det fanns intresse för att få det här utskicket? Okej. Okay. Jag har inte sett den. Men jag, kort svar till det här. Är ni intresserade av att kunna skicka brev, det vill säga brev till medlemmarna som antingen går per e-post eller per post? Hör er för till förbundet. Meddela ert intresse till förbundet. Just så. Det borde komma ut så att alla skulle vara medvetna om att det finns en förfrågan, om det borde komma ut i alla föreningar. Ja, så det här, då kan vi tillsammans med förbundet sen bedöma att nu är volymerna tillräckligt stora för att göra det, och sen när det är inbyggt så finns det där. Ja, det skulle vara alldeles perfekt. Ja, vi vet det, speciellt nu om coronatiderna drar ut. Ja. Förstår vi det. Vi skulle kunna, om vi skulle få in det i den följande förbundsnyttan eller något sånt, att vi skulle få ut den frågan till alla. Jag kan ta tag i det. Det kommer en fråga här till på chatten nu, att är utskrift av postningsetiketter kopplat endast till faktureringsprogrammet? Svaret är nej. Utskrift av postningsetiketter kan man göra när som helst. Det har egentligen ingenting att göra med faktureringsprogrammet. Därför de går inte ut via med postningsetiketter. Så om jag igen snabbt, vi har några minuter kvar här, delar min skärm och så visar jag hur när man är på medlemmar. Ja. Så vill man skriva ut etiketter till exempel hedersmedlemmarna, så har jag kolumnen hedersmedlemmar på, och så trycker jag på ladda ner, och då ska jag då det här läsa texter här, och här står adressetiketter, dokument för utskrift av adressetiketter baserat på valby, det vill säga klickar jag nu på adressetiketter här med namn och adress, så kommer det ner en pdf
som innehåller, som är bara sätta i printern och så får du dina adressetiketter. Hur stor är den där då? Vad ska det vara för etiketter? Den har fyra med tre på rad. Ja, just det är den där. Ja, jag vet. Ja. Okay. Är det möjligt att välja fyra på rad? I så fall måste vi bygga in ett sånt alternativ där. Okej, då är det inte möjligt. Det blir nog för dyrt, det får vara. om jag får be att det blir nog bättre om ni går och köper dem med tre. Vad fan, eller jag skapar fullt med fyra. Så det här med alltså att ladda ner kan man göra när som helst, oberoende vad man har för det här vy framme. Och har man alla medlemmar eller har man inte alla, så kan man klicka på ladda ner, och här finns det olika alternativ som är väl förklarade. Och det här, jag kan ju samtidigt passa på att göra reklam för det, att skulle ni vilja ha något specialare när det gäller utskrift. Vi byggde åt en förening, så byggde vi här en specialare med adressetiketter med titel också. För de var vana att skriva herr eller fru eller vad de nu hade på sina medlemmar. Vi har åtminstone titlar. Så fick de det här färdigt. Adressetiketter med herr och fru. Eller förlåt, det var nog bara herre för det, eller fru, för det är ju en medlem i taget. Ja, det tror jag inte att vi behöver. Så att tryck på ladda ner när ni tycker att det verkar vara. Under ladda ner så finns det också möjlighet att ta ut allt. Känner ni er osäkra på att ni inte har en säkerhetskopia på hela ett medlemsregister, så är det lätt att ta ner den här alla uppgifter som Excel. Men den ska ni sen bevara mycket tryggt och inte skicka runt den med e-post och så. Bra. Får Gustav Esbo fråga här? Varsågod. Det skulle vara ganska behändigt om man skulle kunna också skicka ett medlemsbrev för det där 1,69, att inte bara en faktura, utan om man skulle kunna skriva ut då 800 brev, så skulle man inte behöva ha någon som sitter hemma på bordet och klistrar etiketter om det går med automater. Att det skulle vara ganska facilt pris det där 1,70. Att kan man möjligen tänka en sån service i framtiden? Ja, vi diskuterade faktiskt just det här. Jag vet att ni har gett er bra feedback på, eller ska vi säga önskemålet åt förbundet, så att förbundet har era önskemål. Och nu väntar förbundet inne och kommer att be in lite mera läges önskemål kring de andra, och blir volymerna tillräckligt stora, vilket de verkar bli, så kommer vi att kunna erbjuda den här tjänsten. Jättefint. Ja, vi lägger med dig nästa det här förbundsnytt som kommer ut, så lägger vi ut en förfrågan just att, ja. Vad behovet är. Ja, men vi börjar nog närma oss de volymerna. Så får vi än, så att, ja. Bra. Tusen tack för kursen. Men det är också bra att veta på förhand att det kan kosta, så man inte blir helt förbannad där när man ska göra det där avtalet. Ja, speciellt om man är riktigt sent ute och det här. Ja. Föreningsstyrelsemedlemmarna vill att det ska vara gjort, och sen börjar man först reda ut hur det var att få de där kontoutdragen. Mm. Men ni kan... Här kommer jag. Menar säkert det här Briox-programmet? Egentligen inte. Och det hänger ihop med det att
hur diskussionen som vi förde tidigare, det vill säga att hur plockar man in medlemsavgifterna i bokföringen? Mm. Alltså i Briox så finns det också en hel fakturering. Alltså Briox kan också skicka ut medlemsfakturor. Men det är något annat och det är en tilläggsdel som ni i föreningen då i så fall köper. Så den talar jag inte desto mer om. Men så den här kopplingen i sig, så i många fall så är det bara att ni flyttar in en summa. Att det inte är en teknisk koppling. Jag mumlar lite här, men alltså det finns ingen koppling där. Därför för att det inte kanske behövs heller. Nej. Så att gör ni det månadsvis, flyttar in det i bokföringen eller per år, som många av er gör, så då är det bara en summa på att det här har ni fått in som medlemsavgifter och kontoutdragarna som verifikat på det. Jag gör det nog per månad helt enkelt, för man behöver ju ha resultatet lite nu och då. Ja. Med medlemsavgifter också. Ja, får jag det här lägga till där att den här 28, om jag förstått rätt, så är den en meningen för de som inte har ännu bokföringsprogrammet. Det vill säga det är en presentation av den. Allmänt om bokföringsprogrammet, om hur man använder det. Men sen kommer den till med avancerat då, att utbildning för er som redan har den, eller ni som vad heter det? Så att det är två stycken, har jag förstått. Det var en fråga ännu, så du. Ja, här kommer en fråga nu. Det kom här i chatten. Det finns medlemmar som betalar medlemsavgift på träffar. Hur fyller man kryss i för dem som ska faktureras? Då skulle jag göra så att de som betalar då kontant tydligen eller inte in på bankkonto, så då ska de ha nog en faktura. Ni ska skriva alltså ut en faktura åt dem, men kanalen ska då vara det här intervallt, eller om jag förstår, alltså gäller det här nu bara att de betalar, så då är det ju bara att i reskontran kryssa av att de har betalat, oberoende om de har betalat via banken eller i som kontanter, så har de då betalat, och då kryssar ni det i reskontran. Och jag kan ju ännu som det här repetition, hur snabbt hittar man reskontran? Jo, man trycker på fakturor. Om man är inne på medlemmar så trycker man på fakturor. Och så väljer man den fakturan som det gäller, det vill säga medlemsavgift 2020 i det här fallet. Och vi tar den där lägen, för det fanns lite flera. Och så är det den här visa reskontra. Och då visar den alla som har fått den fakturan. Och då klickar man i att nu ha hen betala. Så det var antingen gör man det från själva bankkontoutdraget, eller så på något annat sätt konstaterar man att medlemmen i fråga har betalat. Men ni skriver nog först ut en faktura av den. Jag tänkte säga nu. Nu att oberoende av hur de betalar, om de betalar kontant, nu får vi in det i Åbo åtminstone på bankkonto, så nu kommer det ju in den vägen, och så prickar vi av den manuellt. Det finns ändå allt sådana som inte använder referensnumret också. Att de kontaktar in först på bank i alla fall. Ja, då får ni ett verifikat på det sättet, så det är ju på det sättet bra.